Så du kanske blir frisk? Mm. Ska vi göra det? Mm. 1000 kronor. Välkommen tillbaka till en ny video. Idag ska mina småsyskon bestämma min dag. Ja, alltså jag ska säga ja till dem hela dagen. Visst är det så här rappare av sina kepsar? Ja, men... Är jag en rapper nu eller? Mitt hår så där som en idiot. Nej, jag ska ha kepsen ordentligt. Så här har jag ordentligt. Jag har... Det är jag som har luggen liksom. I alla fall, ser du mig för första gången och inte prenumererar? Vad gör du? Nej. Slå på den röda knappen, prenumerera på kanalen. Vi säger så här, vi gör en liten deal. Når jag 300 följare idag, så gör jag en giveaway på antingen Gucci tofflor eller Louis Vuitton korthållare. Ni får rösta ner i kommentarerna. Kommentera om ni vill ha Louis Vuitton eller Gucci. Och det är om jag får 300 följare idag. Så prenumerera på kanalen, gör det. Och dagens shoutout, bam! Grattis till dig. Vill du ha chans att vinna shoutout så får du titta ner i beskrivningen. Det är jättesimpelt. Det man behöver göra är typ, man ska kommentera något snällt nere i kommentarerna. Det ni behöver kommentera i den här videon, det är ju Gucci tofflor eller Louis Vuitton plånbok. Likea videon, prenumerera på kanalen och följa mig på Instagram. Så vi gör det. Vi ska hoppa in i bilen, vi ska glida, vi ska hämta min lilla syster och sen min lillebror. Och sen ska vi bara starta dagen. Vi får se vad som händer och sker. Vi kör! Varför åker vi den här bilen? Kanske ni undrar. Ja, det ska jag svara på när vi hoppar in. Min nya Ferrari, som ni såg i förra videon när mina polare reagerade på mig. Eller på den. Den höll igen då. Sen så slutade den starta och det såg ut ungefär så här. Ja, då är man ute och åker med Nicke. Och vad är det som händer? Jo. Bilen går inte igång! Så vi åker mammas bil, men pappa skrev till mig och sa att bilen är färdig. Så att det är bra. Vi ska hämta den ikväll. Men just nu åker vi morsans bil. Det här är ändå ingen cab och det regnar ju typ ute. Så att det kan vara skönt att inte få regn på sig. Så det var det. Nu ska vi åka och hämta Vilma och sen ska vi hämta Hugo. Och sen så ska de få bestämma. Sen ska de få bestämma min dag. Så vi drar och hämtar Vilma. Ska ni bestämma min dag idag? Ja. Jag kom precis hem och Hugo, du skulle käka korv, eller hur? Ja. Och Vilma, du var också sugen på korv. Ja. Så... Vill du steka en korv åt mig? Ja. Jag får steka korv till Vilma. Det börjar lite lätt. Jag ska alltså steka korv. Hur många? En korv. Det finns i kylen, hoppas jag. Men här är inte igång. Då återkommer jag när korven är färdig till Vilma. Vad sa du? Ja. Jag kommer med korv och bra ketchup. Korv och bra ketchup. Ja. En korv med bröd till dig. Tack. En korv med bröd. Ni skulle ha ketchup? Ja. Ja, då får vi fixa det. Kan du hälla på ketchup? Ja, det kan jag göra. Du får ju säga stopp i alla fall. Stopp. Vill du hälla på ketchup? Jag vill hälla på ketchup till dig. Så. Då får ni säga till sen när ni känner er nöjda. Vill du hämta mjölk åt oss? Vill du ha mjölk? Ja. Ja, jag vill hämta mjölk till er. Ska du ha mjölk, Vilma? Mm. Så. Smaklig måltid. Okej, nu händer det grejer. Vad ska vi göra? Åka och köpa glass på Ica. Ica? Ja, vill du göra det? Ja, om inte du vill någon annan affär så. Nej, jag tänker att det finns godare än någon annanstans. Du får ju bestämma. Vi måste också säga att Hugo ville stanna hemma. Han vill inte följa med. Så att det blir jag och Vilma och Felix här på att säga. Jag har sagt fel i namn i värre tillfällen så. Jag, Vilma och William ska åka vid Ica. Okej, då åker vi till Ica. Köper glass. Ja, du får ju bestämma vilken du ska. Jag vill köpa en glass till Hugo. Ska jag köpa en glass till Hugo? Ja. Ja, vilken då? Han vill ha Magnum Strawberry. Vad är den då? Den där. Jag får köpa med en sån här. Mm. Ja, jag köper med en till Hugo. Eftersom, ja, han vill inte komma så egentligen borde jag inte göra det. Men jag, det var synd om han var ledsen, jag vet inte. Han är rädd för William. Det är William som är monster här. Nej, ja, men vi köper de här. Mm. Ja, du ska inte ha dem mer. Nej. Tänk, nu har du värsta chansen här. Jag är sugen på choklad. Ja, du bestämmer. Va? Vill du köpa den? Ja. Vart lite extra då. Okej. Okay. Ska jag ta allting då? Ja, men då går vi och betalar det här då. Så syns vi när vi kommer hem till mamma igen. Får du ha springbande? Ja. Är det? Ja.
sen ska du gå. Jaha, hur ska jag göra det? Är inte det jättesnabbt? Jo. Då får du kolla så jag är rätt. Okej. Okay. Hugo, jag vet inte hur det fungerar, du får ju visa mig. Ska jag gå på en 8,0? Så. Och det börjar med 10,1,0. Jag kommer hit och ställer det. Är det bra nu eller? Ja. Jag säger vad då? Jag har den röda. Kolla, jag klarar det. Jag kunde ha dragit in här. Stängs av det också? Ja. Uh-huh. Nu vart det svettig. Vi ska åka iväg så säger jag i bilen sen. Så ska jag. Så vi ska åka iväg då? Ja. Okej. Då åker vi iväg. Jag vet inte om jag sa det, men pappa smsade mig och kabben är lagad, den är fixad nu, så det är fett nice. Så jag och William kommer nog dra och hämta den, jag tror vi till och med hämtar den i videon. Så bilen är färdig, vilket är fett nice. Nu vet jag inte, Vilma, vad händer, vad ska jag göra? Du ska bada med kläder. Vill du det? Vad sa du? Vill du bada med kläder? Ja. Jag vill bada med kläder. Kul, då åker vi och badar med kläder. Ja. Ja, vi är här också där jag hittade min iPhone X. Alltså det måste jag bara säga, det var jättemånga som sa också så här. De bara, hur ska de tävla? Det var jättemånga som bara, vad ska du göra med telefon? Du kan inte ge iväg en telefon, du måste lämna tillbaka den, det är olagligt. Men ni måste titta på hela videon, jag fattar inte. Ni får ju titta på hela videon. Ni får ju titta färdigt hela videon, för jag sa i den att det var ett prank. Alltså det här är så jävla otaggad. Jag har min klocka på mig till och med. Hoppas den är vattentät. Vill du doppa håret också? Vill du stanna en timme till? Vad sa du? Vill du stanna en timme till? En timme till? Ja. Vilma. Ja, jag vill stanna här en timme till. Vill du doppa ditt huvud igen? Vad sa du? Vill du doppa ditt huvud igen? Ja, jag vill göra det. Vill du gå upp nu? Ja. Ja. Får jag göra det? Ja. Ludde, det är tass här. Vill du sitta där en minut? Med stängd dörr. Med stängd dörr? Ja. Jättekul. Det luktar verkligen dass också. Shit, okej, seriöst, det luktar jätteäckligt. En minut. Jag svär på hela mitt liv. Bra, så luktar det. Usch. Och så är flugor. Shit. En minut. Shit. Jag kommer kräkas. Jag kommer kräkas seriöst. Tre. Tar du tid på riktigt? Ett. Säg åt den att han inte får hålla för näsan. Ska jag säga det nu? Ja, säg det nu. Ludde, du får inte hålla för näsan. Vill du, nej, vad ska jag säga? Vill du inte hålla för näsan? Vill du inte hålla för näsan? Ja. Hur lång tid har det gått? 20 sekunder. Men shit, det har inte gått 20 sekunder. Nej, du kan komma ut nu. Men vad händer nu då? Vill du åka hem och byta kläder? Ja. Jag har duschat, jag har bytt kläder. Jag ska alldeles där käka med William och vi ska hämta bilen som är lagad, som jag sa. Och sen så har jag fysträning, försäsongsträning med innebandylaget. Så jag ska ut och springa lite. Klockan är 3 och jag vet inte när vi kommer tillbaka, kanske runt, ja men senare ikväll i alla fall, kanske 6-7 någonting. Så vi tar lite break på några timmar och sen så kommer vi tillbaka efter jag har tränat lite fys. Men du hade nog mer innan. Ja, kan jag få en nocco av dig? Ja, du kan få en nocco av mig. Får jag smaka en sån där av dig? Vet du vad det är för något? Proteinbar. Ja. Ja, du får den. Du får ju ta dem, Får jag ta vilka jag vill? Du når inte ens upp dit.
Okej, då får du smaka så får du säga ärligt vad du tycker. Mm. 8. Ja, Pandy, ni gör ett... Va? Den var god. Ja, Pandy, ni gör ett bra jobb. Ni får jättegärna skicka hem lite mer. För att göra en video när man bara går ut och kastar bars på folk typ eller någonting. Det hade varit lite kul. Har du mer eller ska Föga William dra och käka eller? Nej, jag har inget mer. Mm. Då tar vi lite paus, så ses vi snart. Nu är det så här, Hugo. Jag ska ju säga ja till det jag vill med idag. Har jag gjort. Mm. Eller hur? Och nu vill jag att du ska säga ja till en grej som jag ska säga. Okej. Okay. Ska vi... Du har ju diabetes. Och då undrar jag om vi ska skicka in pengar. Och donera pengar till diabetesfonden. Ja. Vill du det? Ja. Så du kanske blir frisk? Mm. Ska vi göra det? Mm. 1000 kronor. Ja. Då tycker jag också att vi gör det. Klicka på den där nu. Den där? Ja. Så. Och nu så antar jag att... Tack för din gåva. Vad står det? Högst upp. Jaha, tack för din gåva. Bra. Nu får du gå upp och spela igen. Och för er som inte tror att jag skickar in 1000 kronor så slänger jag upp en screenshot. För det kommer ju dragit 1000 kronor nu från mitt kort. Så ni vet det, så ni inte tror att jag ljuger. För att ljuga om sånt här, det skulle vara det dummaste som finns. Och det här, jag kom på det här rätt spontant. Men jag tänkte bara, så mycket skit som jag har fått av Vilma och Hugo idag. Eller ja, speciellt Vilma. Då tänkte jag, man ska inte ge skit tillbaks. Man ska vara snäll tillbaks. Och då tänkte jag, jag ber Hugo. Eller alltså, det är för mina pengar. Men alltså, jag vill bara donera. Och jag kände att det var en bra grej. Hugo har haft diabetes nu typ 2 år, tror jag. Och han brukar prata om det där faktiskt. Och bara, åh, jag hoppas att det försvinner. Jag önskar att jag inte hade det här. Kan han säga ibland. Och när jag sa att vi skulle donera pengar, han bara, jag hoppas att jag blir av med det här då. Det är lite sorgligt faktiskt. Så att, det kändes bra det här. Jag slänger upp en screenshot jag redan gjort nu så ni inte tror att jag ljuger. Och tyckte ni om den här videon så får ni jättegärna lämna en like. Prenumerera på kanalen som jag sa. Boxa på den där prenumerationsknappen. Så jagar vi 100 000. Det är mitt mål med YouTube just nu. Efter jag har fått det. Vilken dag jag nu får det. Kanske om 5 år, det vet jag inte. Men när jag har fått det, då sätter jag nya mål. Men man ska alltid ta små mål i taget. Man ska aldrig sikta för högt. För då kan det bli... Det kanske kännas tufft att komma dit. Och man ska ta små mål på vägen. För att sedan ta sig upp. Och det är det jag gör. Ni får inte glömma bort att skriva i, eller inte idéer. Eller det får ni också skriva. Ni får jättegärna skriva om ni har någon videoidé. Men det jag tänkte på är att ni får jättegärna skriva om ni vill ha Gucci-tofflor eller Louis Vuitton giveaway. För jag kommer lösa det, men ni får bestämma vad. Korthållare, Louis Vuitton eller tofflor, Gucci-tofflor. Kommentera det. Det är det enda ni behöver göra. Och vill ni ha shoutout så står det i beskrivningen hur man vill göra. Eller hur man vill göra, hur man ska göra. Och jo, det är fett skönt ju. Ni har ju sett det, eller jag har ju berättat i den här videon. Att bilen också är färdig nu. Det tog bara 2 dagar att den skulle lagas, vilket är fett skönt. Så nu, typ kanske imorgon redan. Jag vet inte. Kan vara så att redan imorgon ska vi spela in videon när mina vänner tävlar om den där. Vilket är fett nice, så vi får se. Jag tänker inte lova någonting. Och sen, annars kan det bli svårt. För torsdag, fredag, lördag kommer jag befinna mig på Cityfestivalen i Västerås. Så de dagarna kan det bli tufft att spela in. För att jag kommer vara i Västerås jättemycket. Och den här videon släpps på lördag. Så att det här är liksom... När ni ser det här nu, om ni ska till City ikväll, så är det sista dagen. För att den här ligger på lördagen. Och Cityfestivalen är torsdag, fredag, lördag. Så att... Det är så det ligger till. Än en gång, tack så jättemycket för att ni tittade. Ni får det bäst. Så hörs vi och syns i nästa video. Hej då.